Prompting handlar ju om att skriva så tydliga instruktioner som möjligt så att du får en så bra genererad text via en AI-textgenerator i det här fallet. Och jag har delat upp det i 4 delar. Det handlar om innehåll, det handlar om kontext, det handlar om ton och form. Så om du har med dig de här 4 olika delarna när du så att säga promptar, så får du också en bättre anpassad text till det du vill ha. Den här pilen visar att du kan revidera texten också om det inte blir som du har tänkt dig. Jag kommer tillbaka till det. Men om vi tittar på några exempel, om vi börjar med innehåll, så består det alltid av ett verb. Beskriv plus en grundtanke som bör vara väl uttänkt. Analysera om du vill att den ska djupgå i någonting. Kategorisera om du vill att den ska dela in det i olika kategorier. Sammanfatta en längre text som du ger den. Eller att du jämför något med någonting annat helt enkelt. Eller helt enkelt lista. Om vi går vidare till kontext så är det minst lika viktigt som innehåll. För det handlar om den bakgrundsinformationen du kan ge. För ju mer bakgrundsinformation du ger, desto bättre blir texten anpassad till det du behöver. Till exempel att det ska anpassas till en viss målgrupp. Eller att materialet ska ha en viss nivå. Eller att du är tydlig med att det är en del av ett större sammanhang. Eller att du förklarar var du själv befinner dig någonstans för att du ska ha hjälp med någonting. Tonen handlar om känslan i det man skriver. Till exempel att det ska vara kort och koncist eller akademiskt. Men du kan också be AI-generatorn att anta en roll som någon som har erfarenhet inom eller en viss titel. Det kan ju vara en fiktiv eller en historisk person också. Eller att du skickar in helt egna regler som du vill att den ska anpassa sig efter. Slutligen formen. Det är ju det att du behöver alltid använda texten någon annanstans. Genom att du kopierar och klistrar in. Och då kan du också passa på att fundera över hur vill jag ha det här? Ska det vara en punktlista till exempel? Ska det vara en kod som behövs till ett speciellt system? Ska det vara en tabell kanske? Eller ett mail? Eller så kan du helt med egna ord be den att skriva på det sätt som du ser framför dig. Det blir sällan rätt första gången. Sällan rätt andra gången heller. Det är därför du alltid har möjlighet att revidera, eftersom textgeneratorn kom ihåg vad du skrev och den kom ihåg vad den själv skrev. Och det kallas ju för att tweaka. Så du kan ju be den att till exempel helt ändra formen i texten. Du kan be den att skifta fokus. Du kan be den att byta ut ett ord som du inte tyckte var så passande. Men du behöver ju heller inte veta synonymen till det ordet, utan det är ju en textgenerator, så det kan den göra själv. Och du kan helt byta perspektiv. Ja, nu tror jag att du har en god liksom, grundförståelse för det här. Så du kan ju avsluta filmen nu och själv testa och prompta med innehåll, kontext, ton och form. Så skriv gärna ner de här 4 grejerna så att du har det framför dig.
Vill du stanna kvar i filmen så kommer du nu få se några olika exempelprompter. Och de är ganska långa, en del av dem. Det visar vilka delar de här är. Här har vi innehåll med verbet generera. Bakgrundsinformationen, alltså kontexten. Vi har tonen här. Formell, teknisk och kort. Och punktlista, själva formen. Nästa exempel. Här har vi beskriv som är själva verbet och grundtanken. Alltså själva innehållet. Sen har vi kontexten. Vi har tonen. Och slutligen formen. Innehållet med verbet diskutera. Sen har vi kontexten. Där den här personen ber generatorn att anpassa texten till olika huvudområden. Sen har vi tonen. Och sen en ganska lång form. Där dessutom är så att den ska anpassa sig till flera syften. Till sist vill jag skicka med att det är det du tänker som är det viktiga när du promptar. Det är inte hur du skriver. Det är de här fyra delarna som du bör ha med. Men du behöver inte fundera på hur du skriver. Det är ju textgeneratorn som du ska skicka med hur den ska skriva. Men du måste ha rätt tanke. För att visa på detta så har jag ett sista exempel här. Här är vi någon som kanske inte är jättebra på att skriva just. Men tanken är rätt. Så jag skickade in detta till textgeneratorn. Och jag avslutar med att visa hur det blev. Så lycka till med din prompting.